Och då blir den här visionen så att säga verkligen väldigt styrka och påminnelse om det här är vad jag kallat det till. Det här är det som jag vill att ni ska göra. Så från 1986 så har det hänt mycket och ni har hamnat här. Och nu har ni massa olika inriktningar och ni har mycket som händer. Det bara flödade liksom in folk och det var så underbart. Men det var så härligt när vi möttes, för det var som att två drömmar eller två visioner gick samman i en.